Och vad ska man tänka på när man har säkerställt att det man gör inom videokommunikation är tillgängligt och når hela sin målgrupp, så kan man kliva vidare och se men hur kan vi faktiskt skapa värde från vår videokommunikation? Hur kan vi driva engagemang och hur kan vi få mätbara resultat? Så det kommer jag att prata lite grann om. Och det här är kopplat till 2 stycken stora huvudtrender inom videokommunikation. En är live-video, precis som vi gör här idag. Vi livesänder från en studio till tittare som är med online. Blev ju extremt populärt av naturliga skäl under pandemin, då det blev nästan en explosionsartad ökning av live. Och det här är bakom mig ett exempel på Apple när de gjorde en produktlansering, och de har likt många andra sagt att nej, men vi ska inte sluta med det nu när pandemin är över. Det är ett väldigt bra verktyg att nå ut till vår målgrupp och jobba med live. Den andra delen är interaktivitet i video, live on demand. Och den här har haft med i tidigare dagar, men jag tycker den är så bra för att visa på just hur Bandersnatch, när de jobbar på Netflix, att man kan vara med och påverka innehållet i en on demand-sändning. Det är på något sätt höjden av interaktivitet i en nöjesvideo som man kunde följa, där man kunde styra vad som skulle ske i sändningen genom att interagera med innehållet. Så med bakgrund av det här, hur skapar man då mätbara resultat genom att jobba med engagemang och interaktivitet? Och engagemang, det ökar inte bara uppmärksamheten, utan engagemang gör också att det tar uppmärksamheten och skapar motivation. Och det gör att människor är mer benägna att agera och genomföra någon typ av action baserat på den intention som har skapats under den här engagemangsprocessen. Och om man går vidare och kikar på hur man kan mäta resultat i videokommunikation, så brukar jag dela upp det i intern kommunikation och extern kommunikation. Internt så är det vanligt att man mäter all-hands-sändningar, storsändningar, kvartalssändningar, informationsdragningar genom att man gör någon typ av undersökningar. Personalundersökningar där man ställer frågan, är det tydligt hur verksamheten fortgår? Är det tydligt vilken strategi vi har, hur vi presterar och så vidare? För det brukar vara huvudkommunikationskanalen för att leverera det, är de här stora interna sändningarna och mötena som man sänder. Andra mer specifika datapunkter man ofta kollar på är antal tittare. Har vi 1000 ansatta eller anställda? Ja, har vi nått till 300 eller 800 så får det ganska stor påverkan i hur vi förflyttar oss mot den nya strategin eller målsättningen. Deltagande i chatt och poll ger en indikation på hur engagerade tittara är på en sändning. Så det är någonting som jag rekommenderar att man kikar på. Är chatten helt död? Nu får jag kolla så den inte är det hos oss. Nej, men det är bra. Det är lite action. Så vi har lyckats med lite engagerande innehåll. Men sen också att man får tittarna att agera. Och jag kommer att prata mer om det. När det kommer till externt så jobbar man ofta med att man vill veta vilken målgrupp man sänder till. Så man ser på hur många som man har registrerat sig. Så idag så vet vi att vi har en del som har registrerat sig för att vara med på plats och en del som har registrerat sig för att vara med online. Och så kommer vi kolla, okej, men hur många var det som faktiskt dök upp på plats och online? Vad har vi för attendance rate eller deltagandegrad? Det är liksom en första datapunkt vi kikar på. Och sen kollar vi på hur mycket tittad tid har vi på ett event? Hur har engagemanget varit i chatt och polls som vi kört idag? Och sen så hur har vi lyckats att få tittarna att agera? Kan vi få dem att ta ett beslut och göra en förflyttning av vår sändning, av vår information idag? Och sen konverteringar är vanligt inom framförallt marknadsavdelningar idag. Att man kollar på, har vi fått det här att gå in i någon typ av kommersiell fas när man kommer från en extern sändning. Och kollar vi på engagemang under ett live-event så har vi själva processen för ett live-event. Precis som vi har här idag. Vi har planering, sen har vi registrering för eventet. Vi har själva live-eventet. Vi har det som sker precis efter live. Och sen har vi long term eller långsiktigt efter sändningen som har varit. Och kollar man på vad vi gör i de här olika delarna så under planeringsfasen så är det okej, vad ska vi prata om på eventet här i Oslo? Vi ska prata om tillgänglighet, engagemang och interaktivitet. Check. Då är det bra. Då har vi ett ämne.
så börjar vi fylla det med innehåll. Sen behöver vi massa experter. Nu har vi massa experter här idag. Bra, men då har vi förhoppningsvis ett engagerande innehåll. Och jag skulle säga, kopplat till engagemang, om man inte vet vilken ens målgrupp är, om man inte har ett bra innehåll för den målgruppen, då spelar det ingen roll hur man jobbar med chatt och puls och allt annat om själva innehållet inte träffar er målgrupp. Så det är verkligen, det här är den viktigaste fasen och den har ingenting att göra med någon teknik. Men sen kommer det till registreringar. Hur når vi vår målgrupp? Ni kanske såg det här på någon LinkedIn-annons eller ni har fått ett e-mail eller ett personlig inbjudan från någon som är med och arrangerar. Så att man försöker sprida det till sin målgrupp på bästa sätt. Och sen har vi själva live-eventet när vi kör live. Då kör chatt och vi jobbar med polls och vi försöker få tittare kanske att ta action. I det här fallet att se över sin tillgänglighet, att jobba mer aktivt med tillgänglighet till exempel. Och sen har vi efter live. Man distribuerar en inspelning och man följer upp med ett uppföljningsmail. Och sen så long term så är det en väldigt stark trend och något som jag rekommenderar att man kikar på det är att återanvända innehåll. Har man en seminariedag, har vi den här eventet idag kan man klippa upp det här till 3 expertdragningar och sen så jag som pratar om engagemang på slutet till exempel. Eller man kan sända det här igen för de som inte var med men som vill kunna vara med på en livesändning om det här nästa vecka. Då kan vi sända det live från tape. En utmaning med det här däremot det är att det är oftast här i uppföljningsmejlet som man försöker få den här tittaren och deltagaren att agera. Det ser ofta ut så här. Hej, tack för att ni var med på den här sändningen idag, igår, förra veckan. Här är en länk till inspelningen. Och nu, här, klicka här och anmäl er till utbildningsprogrammet. Eller klicka här och ta kontakt med experten. Eller vad det må vara man vill ha för action. Och det är nästan inte en endaste kotte som tar action här. För de här mejlen kommer in i ens mejlkorg. Vart är engagemanget hos den här tittaren? Ja, de är 3 dagar fram i en annan arbetsuppgift. Det kommer bara in, tack för att du var med. Ja, tack själv. Och så jobbar jag vidare. Det har väldigt, väldigt låg grad av agerande. Och då blir den stora frågan, när är engagemanget som högst? När kan vi få en tittare och en deltagare att agera? Jo, men det är självklart under det pågående live-eventet. Som tur är ni som sitter här i rummet så sitter inte ni nu och scrollar på mobilen. Så jag ser att ni tittar på mig, lyssnar på mig. Jag har ert engagemang, er uppmärksamhet. Ni som är med online, ni sitter inte och svarar på några mejl eller har några andra flikar uppe. Ni kollar på mig. Jag har ert engagemang, eller hur? Så nu har jag piken. Det är nu jag kan få er att agera. Om ni är intresserade av vad jag säger så kan jag nu påverka er i störst grad att ta en action. Och vi glömmer bort det här ibland. Så mina tips när ni jobbar med live och vill driva engagemang och få bättre resultat så är att aktivera tittarna i chatten. För när tittare får vara med och skriva frågor och säga hej till varandra, då interagerar de är med och påverkar och det höjer engagemanget. Kör med pollfrågor och presentera resultaten tillbaks till tittarna. Då är de också, då får en känsla av delaktighet och en känsla av delaktighet höjer engagemang. Och sen så jobba med att erbjud dem vart de ska navigera härnäst för att faktiskt ta en action. Guida dem till det här utbildningsprogrammet eller kontaktskapandet eller ladda ner rapporten eller vad det nu är ni vill att de ska göra. Men möjliggör det under sändningen. För då kommer ni få mycket bättre resultat och ni kommer kunna mäta det. Och kan ni mäta det så kan ni påvisa det och då kommer ni kunna göra mer av det som fungerar. Så hur gör man med on-demand-video? Alltså förinspelad video som man publicerar. Man publicerar sin video, nu har jag skippat hela skapande fasen, så man publicerar sin video, man har innan videon spelas upp, under videon spelas upp och efter videon spelas upp. När man publicerar så publicerar man normalt video på hemsida, intranät, sociala kanaler eller någon typ av videosajt som Jasmine nämnde, ett sätt att jobba med. Alltså som ett videobibliotek typ på er hemsida. Eller via direktlänkar till event. Före video, för att driva lite engagemang, så något som vi ser är att jobba med postervideo. Det kanske låter lite tekniskt, men det är att när man kommer in på en hemsida eller på ert intranät eller i någon typ av kanal där ni publicerar material, istället för att det bara är en stum videospelare så kan man jobba med att det är typ som en GIF, att det är något som rör sig bakom själva play-knappen. Det gör att det blir lite mer interaktivt och det kommer höja
tittandegraden kommer att gå upp lite grann. Och sen, inte laser. Så. Och sen har ni själva under videon och då är det innehållet såklart. Att innehållet engagerar och är rätt för målgruppen. Och sen efteråt, som man gör normalt idag, best case att hoppas på att den som kollade på videon tar en action baserat på det de har kikat på. Nu börjar ni lära er min metodik här, men när är engagemanget som högst? Jo, men det är såklart när vi kollar på videon. Då är uppmärksamheten på videon, det är på innehållet. Jag lyssnar till det. Om jag är intresserad så kanske jag vill agera. Och här är också tipset. Få tittaren agera. Jobba med call to actions. Alltså, gör det enkelt för eran publik att ta en action till nästa steg. Vad det nu må vara. Så det är mina tips kopplat till engagemang och interaktivitet. Och för att sammanfatta det här så fel innehåll till fel målgrupp kommer aldrig fungera. Så det är nummer 1. Se till att ni har bra innehåll och se till att innehållet är anpassat för målgruppen. Engagemang leder till motivation och motivation driver intention. Och med intention så är det enklare att agera. Så det är liksom en slags ett flöde man kan ha i bakhuvudet. Och både under pågående live och under pågående on-demand-video, det är där vi har absolut högst engagemang. Och sist men inte minst, vill ni ha mätbara resultat så jobba med mätbara call to actions. Det var allt från min dragning. Jag kom på att jag presenterade mig inte i början av sändningen och inte nu efter överhuvudtaget. Men jag kan göra det på slutet lite bakvänt. Men jag heter Victor Underwood och jobbar som vd och daglig ledare på Quick Channel. Och har hållit på med videokommunikation i stora delar av mitt vuxna liv. Så det är ett passionsområde det här för mig.